39 eller 3152 bestäm för funktionen, vi ska titta här nu, funktionen är f av x är lika med x upphöjt till 3, subtraherar med x upphöjt till 2. Oj, det var konstigt. Jag skriver på riktigt. F av x är lika med x upphöjt till 3, subtraherar med x upphöjt till 2 och sen subtraherar med x, adderar med 2. Det var den ju. Det största värdet då x är mellan, utav x är mellan en 0 till och med, nej, från och med 0 och till och med 2. Okej, så har vi f' x är lika med 3x upphöjt till 2, så tar vi 2x, så tar vi 1. Om vi gör den till 0, så har vi 3x upphöjt till 2, så tar vi 2x, så tar vi 1, är lika med 0. Då har vi, dividerar vi allt med 3, så har vi x upphöjt till 2, så tar vi 2 tredjedelar x minus en tredjedel, är lika med 0. Så har vi x är lika med en negativ 2 tredjedelar multiplicerar med en halv. Därför vi måste ha halv på den, plus minus roten ur. 2 tredjedelar negativ alltså, multiplicerar med en halv i kvadrat, subtraherar med negativ en tredjedel. Så, det här är 1, så har vi en tredjedel, det blir positiv, negativ blir positiv, plus minus. Det är också 1. Så har vi en niondel plus en tredjedel. Förlänger vi den här med 3, så har vi 4 niondelar egentligen. Så roten ur av den är 2 tredjedelar. Så vi har två möjligheter. X av 1 är 1, alltså en tredjedel plus en 2 tredjedelar är 1. X av 2 är negativ en tredjedel. Så vi ska testa många, 4 stycken i alla fall ska vi testa. Först vi ska testa f en tredjedel, negativ. F av negativ en tredjedel som vi har fått där. Och sen får vi testa också när det är 0. Och sen när det är 1. Och sen det är 2. Då testar vi allt det där. Så har vi en tredjedel i kubik, negativ. Subtraherar med en tredjedel i kvadrat. Subtraherar med negativ en tredjedel. Jag glömde igen negativ där. Addera med 2. Så. Ja, jag ska räkna med min räknare helt enkelt den här nu då. Så har vi negativ en tredjedel upphöjt till 3. Subtraherar med negativ en tredjedel upphöjt till 2. Subtraherar med negativ en tredjedel plus 2. Så får jag 2,19 ungefär. 2,19. Ja. Okej. Den andra, när det är 0 och det är 2. Alltså, allting är 0. När det är 1 så har vi 1 minus 1 minus 1 plus 2. Den här är 0. Så har vi bara 1. När det är 2 så har vi 8, alltså 2 upphöjt till 3 är 8. Subtraherar med 4. Subtraherar med 2 plus 2, det är 0. Så har vi 4. Så vår minsta värde. Är 1. Och vår största värde.
är 4 i det intervallet. De hela Bores största värdet är 4 när x är 2. Det har vi fått. Ska vi titta nu då? Exakt samma. Så har vi f av x är lika med x upphöjt till 3 minus x upphöjt till 2 minus x är därmed 2. Och då får vi x är från och med negativ 1 till och med 0. Här har vi testat redan ju 0 och då har vi testat redan andra, så har vi f av negativ 1/3 och det är ungefär 2,19 tror jag har vi fått. Precis. Och det f av 0 har vi testat också. Det ska vara 2. Och sen då ska vi testa mer. 1. F av 1. Ska vi testa, har vi testat redan. Vad blir det? Det är 1 också. 1. Och sen f av. Finns det mer? Åh, negativ 1. Negativ 1. F av negativ 1. Så har vi negativ 1 upphöjt till 3 minus negativ 1 upphöjt till 2 minus negativ 1 plus 2. Så ser vi att det här är, den här är 0 och då har vi 3. Men de behöver bara minsta värde. Och minsta värde är, vad fick vi minsta? Och det här är 1. 1 när x är lika med 1.